Vad är det här för fet knopp? Ursäkta. Hur mycket kostar han? Kostar några pengar. Falsadla om totalt. Ja, alltså. Tennis eller fan som helst. Vad gör ni? Ni bara sitter och slösar tid. Vad gör vi här? Men varför följer du ens med hit om du bara ska stå och klaga? Gör något vettigt istället. Gå och mocka boxen någonting så kommer vi hem mycket tidigare. Ja, precis. Hej allihopa och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här videon. Idag hörni ska vi göra en tvåa på kommentarer man inte säger till ryttare. För det finns ganska mycket saker som vi ryttare inte gillar att höra. Och det ska vi ta reda på i den här videon med fantastiska, fantastiska Johanna Lassnack. Så att, vad väntar vi på? Vi kör igång! Woo! Och det är ju lite drygt sen ett år. Drygt sen? Oj. Ja. Och det är ju lite drygt ett år sedan jag gjorde första videon av den här. Och vi hann beta av ganska många punkter. Och idag är det helt nya punkter faktiskt. Man bara såhär, varför skulle det inte vara nya? Skulle du köra gamla? Alltså ibland har jag liksom inget ordförråd. Sorry guys. Och en liten del av den här videon är i samarbete med Gaston Luga. Som gör de absolut snyggaste ryggsäckarna. Mer om det får ni veta senare i videon. Men första punkten som man kan bli lite irriterad på som ryttare. Det är ju när någon börjar diskutera hur pass vid ens häst är, kan man säga så. Nej men alltså, jag orkar inte med såna här kommentarer om att hästarna är tjocka typ. Ja, vad kul att det gick så bra sist på tävlingen. Ja, så fint. Jaha, vad är det här för fet knopp? Ursäkta, vad säger du för någonting? Nej men alltså, hon ser ut som en köttbulle i hela magen där, ser du inte? Tjock! Ja. Alltså, du vet, det här är liksom en tävlingshäst. Alltså, hon är ju perfekt hon nu. Ja, alltså hon har ju, det är ju bara muskler hela hästen. Alltså, vad grundar du det på? Kan vi ens någonting om hästar, eller vad? Ja, men man ska kunna missa en till en fet ko, bara. Ko? Ursäkta, ko? Ja, jag tycker hon ser fet ut i alla fall. Du kanske ska ta och läsa på lite grann istället. Mm, kanske det. Alltså, idiot. Ja, för just det här med hull på hästar är lite märkligt, för att de kan komma in i så här olika faser och det beror också på vilket foder de går på och om man är i en övergångsfas. Men det jobbiga med såna här kommentarer, det är ju att man oftast får höra det från folk som inte kan någonting, som inte förstår att det tar tid att ändra en häst, eller som i det här fallet att hästen inte alls var stor. Alltså man har en annan bild utav det. Men det är väl bäst att inte lägga sig i så mycket hur andra gör och så, för det kan bli ganska irriterande när man har en långsiktig plan. Sen är ju såna här kommentarer om hur man sköter sin häst och hur man gör och hur man ska göra och hur man borde göra, de är väldigt allergiska i ett stall faktiskt. Sekta, inte meningen att komma och störa. Jag ser att du är upptagen. Men nu har jag stått och observerat lite här på avstånd och sett att det går ju inte så bra för dig med bossningen här nu. Och jag tänkte bara säga det att den här brukar min dotter använda när hon riktar sin häst. Och det brukar bli ett fantastiskt resultat. Så jag skulle bara säga, jag förstår, du gör din grej, men det här är liksom... Bara säga det. Ursäkta, känner vi varandra? Nej men du kanske känner min dotter. Hon är jätteduktig. Okej, okay, men rider hon här på ridskolan? Nej men Agnes, hon red här för 7 år sedan är det ni. Så hon rider inte här nu? Nej, det gör hon inte. Men hon brukade använda denna och det var kanon. Men den var, hade jag. Och är det något annat så vet du vad du har mig. Sen tänkte ja, nej. Jag gillar inte att man rör min häst, så tack. Så. Ett hål ner. Ursäkta, det är min häst det här, så jag vet inte vad... Ja, nej, jag tänkte bara att du... Alltså det är bättre att den sitter längre ner. Ja. Men den här, tänkte du ha jackan denna, alltså när du rider sen, ska du ha den här jackan då, eller? Ja, alltså det här är min ridjacka. Okej. Okay, så jag vet inte, du kanske kan... Så. Och de här, jag tänkte bara på, de ser lite korta ut här, stövlarna. Ska du, eller du tänkte byta sen tills du ska rida? Eller? Nej, det här är mina ridstövlar. Men du, alltså, och ha håret, alltså kan kanske, du kanske sätter ut... Men ursäkta, förlåt, vem är du? Alltså, okej. Tack, men nej tack. Ja. Så det är ganska jobbigt när någon... okänd person kommer som inte känner dig och hästen och ska komma in och liksom rätta det ni gör. Och hörni, glöm inte kommentera den roligaste kommentaren ifrån någon av de här sketcherna. Det vore skitkul att läsa om sen. Sen så har vi ju självklart de här sarkasmkommentarerna. Ridning ingen sport, typen liksom. Äggoman, är det dags att sadla om till nästa häst snart här? Varför pappa ska iväg på ett möte? Eller du kanske ska ta och sadla om totalt?
Ja, alltså tennis eller fan som helst. Ja. Ja, du säger det, ja. Ja, precis, ja. Ja, men det är samma med min dotter här, va? Hon ska ju tävla första gången med sin häst här nästa helg, va? Med sin häst, ja, precis. Ja, det är ju hästen som ska tävla med, va? Det är ju den som hoppar och springer och bär runt på henne där. Jag vet att hon gör inte så mycket, nej. Det brukar jag säga till henne. Så, eller hur, gumma? Det brukar pappa säga att ridning, det är ingen sport. Nej, för en sport använder man bollar och gör någon form av prestation, va? Det kan man inte säga att de gör på hästen när de sitter där bara. Nej, det är fruktansvärt. Ja, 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 ja. Hallå, gumman. Hur är det med din avremoppe idag? Ha? Pisen fortfarande fram och sparkar spaken då? Nej, du är inte rolig. Nej, det är inte kul. Men man undrar, jag sa det till Lennart här borta nu. Hur vet man om du ska höger eller vänster upp, va? Är det vinkelsar som sitter här framme? Är det de här? Tänk så här, du går vänster, fram och vänster, fram och höger, vänster. Sluta. Ja, det blir bara för mycket. Det är exakt samma skämt varje gång också. Det är det vi ryttare är så fruktansvärt trötta på att höra. Det är exakt samma skämt. Vi har hört det och vi vill inte höra det, tack. Och jag är superglad att berätta att just den här delen av videon är ett samarbete med Gaston Luga. Och de gör sjukt snygga ryggsäckar bland annat, som jag totalt älskar. Det var faktiskt jag som skrev till dem. Och det jag gillar med dem, det är att de är helt veganska och har en supersnygg design. Och nu är det så att de har fått in en helt ny modell som heter Splash, som är en vattentålig modell. Och som ni ser så finns den i olika färger. Och det är bra till exempel om man har datorer, man har manus, man har papper i, så går de faktiskt att skydda. För att de är som sagt då lite vattentåliga. Och det jag tycker är så himla... Vad gör du för någonting? Nej, men vi ska testa om den var vattentålig. Ryggsäcken, ja, inte jag, är du dum eller? Det är ryggsäcken! Inte jag! Ja, men alltså, jag vet inte, jag tänkte att... Vet du, gå, stick härifrån bara, stick! Ja. Ja, ni får ursäkta, vi hade lite kommunikationsmiss där. Men det jag ville säga i alla fall med ryggsäcken är ju då att de är vattentåliga då. Och då tänker jag också på det här, om man har viktiga papper, datorer och grejer, att det är skönt att de inte blir blöta. Även om det regnar ute eller man får lite oväntat mycket vatten på sig, så vet ni om det. Så kika in den här modellen och sen så uppger ni Johanna B15 så får ni 15% rabatt. Så kan ni kolla in de här fina ryggsäckarna. Och några kommentarer som islandshästmänniskor är väldigt trötta på att höra, det är ju det här med att islandshästar är en liten puttinutti ponny. Men vad fin han är! Visst är han! Och så himla stor! Ja, han är väl en 70 kanske, någonting sånt. Ja, det är lite skillnad från min islandshingst där hemma. Gillar du islandshäst? Ja, min islandshäst. Ah, ja, den lilla, ja okej, okay. Ponny, men det är väl ponny va? Nej, alltså islandshästar räknas ju som en stor häst. Alltså, nej, fast det är ju en ponny. Nej, det är en stor häst. De är ju ganska rejäla liksom, och viktbärande och så. Nej, alltså islandshästar är inga riktiga hästar, alltså det är ponnys. Alltså de är närmare en 70s än en stor häst. Ja. Jo, nej, men de är söta, alltså så. De är ju väldigt, alltså, korta små ben, någon så här konstig trav eller så här. Alltså det är liksom som små taxben, vad heter det, tölt alltså. Det är liksom liksom en symaskin, fast en tax i en symaskins, alltså typ en tax. Vet du ens hur den hundrasen ser ut? Det är ju inte alls lite en islandshäst. Ja, men det jag tycker är så himla roligt med islandshästar, de ser lite så här som marshmallows. Alltså det är lite så här puff, lite så här. Det är mycket liksom. Fluffigt. Ja, alltså jag vet inte om det är manen du tänker på, alltså de har ju mycket man, men alltså marshmallows är ju inte... Men det är gulligt, alltså det är jättegulligt. Jag brukar tänka så, åh, så gulligt det ser jag. Men det är liksom inga hästar, så. Men att de är söta liksom. Alltså jag tänkte stå och lyssna på den här skiten. Jag tänkte göra det. Okej, det var känsligt. Och många ger ju inte islandshästar en chans, utan man provar en gång att rida på turridning och då har man bestämt sig för hur islandshästrasen är. Utan att varken ha sett en islandshästtävling, provat rida en tävlingshäst eller fått se liksom
mer delar utav islandshästen. Och hörni, jag har ju så himla mycket så här spännande projekt på gång just nu. Jag jobbar ju på Örebro teater just nu och vi sätter upp en föreställning där. Kan slänga en länk här nedanför, kan ni läsa lite om föreställningen. Ska bli så kul. Och sen så håller vi på och klipper ett jättesatsigt projekt nu om en Tinder-serie som är så här: två tjejer ska försöka hitta kärleken på Tinder och så går det åt helvete och det blir så jäkla spännande. Alltså jag är så taggad på att få berätta mer om den sen. Och så har vi ju självklart de här kommentarerna om att det slöseri med tid att vara i stallet om man inte rider. Den är ju så himla nöjd med den här klassen. Och vad fina steg. Ja, men... Så tjejer, alltså fattar inte vad grejen är med stall. Alltså det stinker, det är kallt. Alltså mina kläder är förstörda. Men gud. Alltså det stinker häst. Alltså åh, vad gör ni? Ni bara sitter och slösar tid. Men varför följer du ens med hit om du bara ska stå och klaga? Gör något vettigt istället, gå och mocka boxen eller någonting så kommer vi hem mycket tidigare. Ja, precis. Varför står du bara här? Ja, alltså, jag får ju aldrig träffa dig annars. Känslig punkt. Men du, ni måste ju åka på en till tävling sen igen. Ja, ja. Ska jag visa den andra rundan också? Ja, gör det. Ja. Om man bara, men snälla, det är en individ här. Kan jag få ta hand om min häst och putsa mina grejer? Liksom, sitt ner i båten för fan. Och hörni, ni som tittar på den här videon, kan inte ni kommentera om ni är ryttare eller om ni inte är det? Och om ni inte är ryttare, vad är liksom, känner ni igen någonting? Kan ni förstå någonting? Alltså det vore skitkul att läsa. Och ni som är ryttare får jättegärna kommentera vad som ni känner igen mest. Och här kommer faktiskt en bra lärdom om en kommentar man inte vill ha och någon kommentar man inte frågar. Och det handlar om pengar. Nej, vad kul Johanna! Är det här din nya tävlingshäst? Ja, visst är han söt! Alltså stort grattis, gud vad kul! Tack, jag är så glad! Hur mycket kostar han? Alltså, hur mycket kostade din häst liksom? Va? Men hur mycket fick du betala? Kostar några pengar. Alltså, så. Men jag ska hit. Aha. Kom, går vi hit. Är det stelt det där, eller? Ja, hörni, för det är ganska känsligt att fråga vad en häst kostar. Man gör liksom inte det. Det är som att man frågar inte en okänd människa, typ så här, vad tjänar du? Och, alltså, så här, vissa saker är lite privata och det får man helt enkelt respektera bara. Och hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte gå in och kolla in Johanna Lassnacks kanaler. Hon är superduktig och hon är en så fin människa. Så gå in och stötta henne lite, för hon är bäst. Sen skulle jag bli superglad om ni tummar upp den här videon och prenumererar på kanalen, för det hjälper mig supermycket. Ni är bäst. Kommentera jättegärna om du har någon önskemål om någon video som du vill se. Det behöver inte bara vara hästrelaterat, det kan vara liksom vad som. Så släng en kommentar nedanför. Och glöm inte att kolla in fantastiska Gaston Luga. Jag är helt kär i deras ryggsäckar, jag tycker de är fantastiska. Och vill ni köpa ryggsäck så kan ni använda koden JohannaB15 så får ni 15% rabatt. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Det betyder otroligt mycket för mig. Jag är supertacksam för alla som tittar. Glöm inte att kolla in Johannas kanal och Gaston Luga. Släng lite kommentarer. Släng lite länkar här nedanför. Men sen får ni jättegärna slänga lite kommentarer också. Vad har du bäst nu hörni? Vi ses nästa måndag 15.00. Tja då! Gud vad duktig det är, jag skrattar jättemycket. Alltså förlåt, jag fuckar hela scenen. Jag är helt såhär, jag bara står och ler, förlåt. Ja men det här blir skitbra. Det kanske är en liten fukta här. Du gumman, ska du inte så... Det är jättekul. Ska du inte ta och sadla... Förlåt, jag tar om det. Bollar i... Oj. Det var så bra! Det var så jävla bra! Kan du klippa bort det sista eller? Ska jag köra? Fy fan vad bra! Det satt så jäkla grymt! Alltså jag stod och bara, alltså jag höll på att... Jag vill inte förstöra för dig, jag bara så försökte vara seriös nu. Va? Bit fram och sparkas bak som vanligt, ja gör du! Jag skrattar fan! Det var så himla bra med fingret, okej? Okay. Ja, ur med havrepoppen! Havrepoppen! Ja, eller... Alltså... Jaha, du spelar. Jag bara spelade på och bara så han stod gnäller. Okej. Hur svårt ska det vara? Bit fram och sparkas fram som vanligt eller? Ja! Fan, förlåt, jag var inte beredd på det där. Pappa!
Lägg av, det är inget kul. Förlåt, jag får ställa. Alltså, jag håller på så här i kameran. Det här är roligt. Alltså så. Fast det är alltså riktigt. Alltså, har du sett Pedro rida i hans liksom? Ja. Ja, ja.